Och det finns som också som heter grundpotensform. Man kan, om ni har ett tal så här, till exempel 15, till exempel. Och vill ni omvandla den till grundpotensform, se till att ni har ett tal här, ett tal. Och ni ska vara multiplicera med 10 upphöjt till en serien. Så, och A ska vara från och med 1 till 10, alltså mindre än 10. Så har vi, om jag har 15, det är samma sak som 1,5 gånger 10. Men för att bara precisera den där n där, bokstaven n, så skriver jag 1 där. Så om jag har 250 till exempel, så pratar jag om 100, alltså 100 istället. Men då är det bara 2,5 gånger det. Några säger så här, flytta kommatecken 2 gånger, så exakt samma som det exponenten där. Flytta en gång, så har man det exponenten. Till vänster alltså, då blir det positiv. Så om jag har 234 000. Så flyttar jag kommatecken 1, 2, 3, 4, 5. Men det är samma sak också. Vi har 100 000. Det är samma sak som 10 upphöjt till 5. Det är 100 000. Och vi har 2,34 sådana. Vad händer då om det är så liten? Så har vi 0,10. 15 ser vi. Då har man 1500 delar egentligen. Eller hur? Eller 1,5 tiondelar. Det kan man göra så. Därför vi måste ha mellan, eller från och med 1 till 10 egentligen. Så vi måste ha 1,5 där. Och upphöjt till 1. Och som vi har sagt, om vi vill ta upp den, då blir det negativ. När 10 upphöjt till minus 1. Det är jätteviktigt att skriva minus 1 där. De andra, om man flyttar kommatecken till höger så mycket, så får man en exponent i negativ form då. Om man flyttar kommatecken till höger. Som jag 0,035 till exempel. Så flyttar jag kommatecken här. 1, 2, då blir det 3,5 gånger 10 upphöjt till negativ 2. Eller har man 3,5 hundradelar egentligen. Alltså 3,5 hundradelar. Eller 35 tusendelar. Men vi vill ha 3,5. Och då flyttar man uppe så exakt samma som den här. Ska vi titta på några exempel nu då? Här. Så har vi A nu då. Ta en annan penna. A. Så har vi 2 upphöjt till 4. Det är samma sak som 2. Multiplicera med 2. Multiplicera med 2. Multiplicera med 2. Och då har vi 16. B. Alltså 2 gånger 2 är 4. Gånger 2 är 8. Gånger 2 är 16. 2 upphöjt till negativ 3 är exakt samma som 1 dividerat med 2 upphöjt till 3. Den där ettan egentligen hittar ni här. 1 gånger egentligen det, den där ettan där. Så har vi en åttondel. Vill ni skriva i decimaler? Det är varsågod, men det är bättre att ni skriver på det här sättet. C provar vi. 3,2 gånger 10 upphöjt till 8. Så vi skulle flytta kommatecken 8. Det betyder att vi har, om vi flyttar en gång, så det är redan 7 som är kvar. Så vi har 300 med 7 nollor. 3, 4, 5, 6. Nej, 1, 2, 3, 4, 5, 6. En till. Så vi har 320 miljoner då. Och det.
Så 5 egentligen. Upphöjt till 4. Alltså 5 tiotusendelar. Så har vi 5 där. Så vi flytta kammatecken 4 gånger. Så 1, 2, 3, 4. Så har vi 0, 0, 0. Då blir det 0,0005. Ser ni. Så det är några till. Skulle jag förenkla den här med potenslagarna. Så har vi. Ja, där då. Har vi 2. Multiplicerar med. Ni ser att då, vi har 2 baser som är likadan. Så jag har x upphöjt till 4. Plus 3. Det första. Vi kan göra. Så har vi 2. X upphöjt till 7. Multiplicerar man baser. En baser som är likadan. Så adderar man deras. Deras exponenter. B. Så har vi. X upphöjt till 5. Plus. Negativ 2 heter det. Vi har negativ 2. Men det är fortfarande multiplikation. Så vi måste addera den. Och det blir negativ där. Därför att de är inte lika. Så 5 minus 2. Så har vi x upphöjt till 3. Förlåt. Upphöjt till 3. Där har vi c. En annan penna kanske. C. Så har vi y är lika med 6. Är det negativ 5 där? Då tar vi att det ska vara negativ. Negativ 5. Eller minus negativ 5. Det är en log som man säger minus när det är division. Så har vi y upphöjt till 11. D. Så har vi b upphöjt till 3. Och sen upphöjt till negativ 2 igen. När vi ser det. Då multiplicerar in dem. Alltså b upphöjt till 3. Multiplicerar med negativ 2. Så får vi b upphöjt till negativ 6. Tar vi en annan penna. E. Har vi 2. X upphöjt till 2. Upphöjt till 3. Så har vi. Den 2 är också upphöjt till 3. Så börjar vi med den. 2 upphöjt till 3. Multiplicerar med x upphöjt till 2. Och sen multiplicerar med 3. Därför det upphöjt till 3 också. Så förkortar vi den. Då får vi 8. 2 gånger 2 är 4 gånger 2 är 8. X upphöjt till 6. Sen vi har f där då. Så har vi 2. X dividerar med 3. Upphöjt till 2. Så kan man dela upp den som vi sa. Kan dela upp så här. 2 upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Dividerar med 3 upphöjt till 2. Kan man göra så. Så 4. X upphöjt till 2. 9 delar istället.